Vi skal prøve det neste da. A der har vi P som negativ 5, og sen Q som 6. Der og der. Så har vi X like med negativ, så vi har negativ 5 gjennom 2, pluss minus roten ur 5 gjennom 2, altså negativ, oppe til 2, så det er med 6. Så har vi 5 gjennom 2, pluss minus roten ur 5 oppe til 2 er det 25, og sen har vi 4, så det er med 6. Og sen om jeg forlenger den her med 4, då har vi 5 halv plus minus roten ur. Då har vi 6 gånger 4 är 24, så 25 minus 4 är 1, en fjärdedel igen. Så har vi 5 halv plus minus roten ur 1 är 1, roten ur 4 är ju 2. Det är vårt x. Så vårt x av 1 är lika med 5 halv minus 1 halv, så har vi 4 halv, och det är 2. X av 2, så har vi 5 halv, plus 1 halv, då har vi 6 halv, och det är ju 3. Nästa, B. Då har vi P som är negativ 8, Q som är 7. Så har vi X är lika med negativ, negativ 8 genom 2, plus minus roten ur negativ 8 genom 2, parentes i kvadrat, minus 7. Då har vi 4 plus minus roten ur 4 uppe till 2, det är 16, minus 7. Då har vi 4 plus minus roten ur 9. Så har vi 4 plus minus 3. Det är vårt x. Så x av 1 är lika med 4 minus 3 som ger oss 1. X av 2, 4 plus 3 som ger oss 7.